Pengarna som kom fram med Porsche och en kanonslå. Det är ju 8 miljarder där, men det är en satt som en studio här. Men lite skriva för Lars Ferdinand. Du är vart bra. 8 miljarder. Kom nu! Kom nu! Ja, men det är bra! Kom nu! Bring them on back!